2 x delar plus x sjättedelar. Jag har två stycken rationella uttryck och jag ska förenkla det här. Och då måste jag se till att nämnarna blir lika stora. Om jag multiplicerar här med 2 så får jag nämnaren 6 och det är samma som här. Men eftersom att jag multiplicerar nämnaren med 2 måste jag även multiplicera täljaren med 2 för att inte förändra värdet på det här rationella uttrycket. 2 gånger 2 x blir fyra stycken x. 2 gånger 3, det blir 6 plus x genom 6. Jag har fyra stycken x sjätte dela plus en x skätte del. Då kan jag sätta det på lika eller på samma nämnare. Gör det liknat. Och då har vi här då att vi har 4x plus x. 4x plus x. Det blir fem stycken x genom 6. Sådär.